Den svenske podcasten Alle våre ligg, de gjør monstersuksess i Sverige det. Og vår reporter Helene, hun dro til Sverige for å møte dem. Se på det her. Gøy. Jag har ju funderat en del på senaste på hur man egentligen är i sängen. Alltså är man slapp? Hur fan vet man om man är slapp? Om man lyssnar på Alla håller våra ligg så kan man förvänta sig väldigt osensurerade berättelser om sex. Dock på ett osexigt sätt. Och vi pratar också jättemycket om orgasmtips. Hur många orgasmer har du fått på en och samma dag? För jag vet att du har fått många. 15, 20. 20? Mm. Ja. Oh fuck, jag trodde att jag hade många. Jag har typ kommit på egen hand kanske 14 gånger. Det märks att det finns ett behov från folk att så här, jag vill kunna prata om det här, men man kan inte prata om det kanske med sina bekanta, så då väljer man att skriva till oss istället. Bland de vanligaste kommentarerna som vi får från våra lyssnare, det är ju faktiskt som Anna sa att folk har fått orgasm efter att ha lyssnat på podden, och också en vanlig fråga är hur får jag orgasm? Några avsnitt som brukar vara superpopulära är när vi tar in gamla ligg och intervjuar dem. Du har ju legat med den personen som är som gäst idag. Välkommen in Jesper! Hey! Tack så jättemycket! Berätta allt som du minns från den här kvällen då. Vi pratade med våra gamla ligg verkligen superdetaljerat. Såhär, var jag tajt? Du låg i sängen och tog på dig själv och tittade på oss och bara, ni är så perfekta, ni är så vackra. Det är också det som jag tror att så här, har gjort att podden har blivit så stor, att heterosexuella killar får prata om detaljerat om sex. Vi har nästan mer killar som lyssnar på podden än tjejer. Och det är ju skitnice liksom, så länge, för det här är ju en typ av feminism som då de accepterar, för att vi säger att vi gillar kuk typ. Det var podcasten Alle våre ligg. Ja, gud, oversatt til norsk. Hvem har vi pøket? Rett og slett. Det er jo et gøyalt konsept. Det er litt sånn, vi har snakket om det før. Den skrabbelpodden med to veninner som prater om løst og fast, som jeg og du gjør. Det er litt sånn, det er ferdig med nå. Dette er et konsept. Man snakker om ligging. Det er litt sånn feministisk perspektiv på det. Det er ganske gøyalt. Hvem skulle du ha invitert? Vi skulle ha invitert et gammelt ligg for å fortelle om det til deg. Jeg har ikke noe, kan du slutte? Jeg har ikke noen ligg. Er du jomfru? Nei. Ja, men det kunne jo... Nei. Det er jo en tradisjon for at nordmenn bare tar svenske podcaster og lager de norske. For eksempel så har jo Alexander Nyhagen lagd en blåkopi av Fordomspodden i Sverige. Ja. Den har det eksistert for før. Noen burde jo bare late som at dette ikke eksisterer i Sverige og gjøre det i Norge. Absolutt. Eller kanskje gi det kredd da, som var et alternativ. Kunne du kalt det for Morten og Ligga? Morten og Ligga, for eksempel. Jeg har en podcast fra før, men jeg tenker på noen kule jenter som kunne laget den podcasten her. Ja, det kunne det absolutt. Jeg vil høre den. Jeg tror konklusjonen er gøy med en podcast om ligging, og jeg gleder meg til den kommer i Norge, at det blir litt sånn fart i saken her.